Ja, men det här blir bra. Ja, det luktar så för jäkligt. Ah. Nej, det här var inget bra. They ask you how you are, you just have to say. Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med mitt namn är Emil Hansius. Idag är jag jäkligt taggad, dels för att solen lyser över Piteå och det börjar bli vår och varmt. Och hej! Och för det andra att jag har min kompis med mig idag, Eddie Boy. Du ska assistera mig. Och för det tredje att idag ska jag bara äta blå mat. Och det är en utmaning som jag har sett fram emot ett tag. För jag såg Therese Lindgren gjorde en sån där hon bara åt rosa mat. Shoutout till Therese, bra idé. Jag tror hon tog det från en utländsk youtuber. Men ändå, det var intressant som tusan. Jag länkar Therese äta bara rosa mat video här nere i beskrivningen. Och då tänkte jag, det här måste jag också göra. Och min absoluta favoritfärg är blå. Jag älskar allt som är blått. Det finns inget dåligt som är blått. Och då kommer någon och säger, men blåmärken är inte bra. Vet du vad jag säger då? Blåmärken finns ju för att de läker en, typ, tror jag. Slopa det där argumentet. Allt som är blått är bra. Svårigheten med just färgen blå är ju att det inte finns så mycket blå mat. Men jag har då tagit lite blåa förpackningar och sånt där. Och de som jag tror kommer rädda mig mest, det är det här, karamellfärg. Jag kommer ju färga mycket jag äter blått. Och sen köpte jag ett sånt här spray som man typ sprayar på muffins och sånt här. För att de ska bli blåa. Det ska tydligen gå att äta och inte smaka någonting. Blåbärssoppa, blå Fanta. Vira blåtira. Det här är ju intressant. Det här har jag inte druckit på 15 år. Självklart blåbär. Lite blåbärsflingor. Långfil bara för att förpackningen är blå. Och nu är det så här att det är frukost. Eller egentligen är det lunch. Men det, jag har inte ätit något idag. Och jag tänker att det första jag ska göra är amerikanska pannkakor. Och så ska jag med hjälp av den här karamellfärgen färga dem blå. Jag är taggad. Jag tror det här kommer bli bra. Vi kör! Jag ska nämna också att jag är hemma hos mina föräldrar. För de har ett större kök med mer fönster. Så det blir lite... fint, mitt kök är litet och det blir bara tjorvigt. Så jag är hemma hos dem idag. Och jag kollade upp ett recept på Aftonbladet tror jag. Hur man gör amerikanska pannkakor, för jag har aldrig gjort det förut. Men det verkar vara easy peasy och jag är grym på att laga mat. Nej, nu gör jag direkt, det är jag inte. Jag är jättedålig på det. Men jag tror att jag har potential i mig. Vi får väl se idag. Och ingredienserna är strösocker, blåbär, om man vill. Det här var bara jag som lyxar till det för att jag vill äta blått idag. Salt, ett ägg, bakpulver, smör och vetemjöl. Easy! Yes, men då kör vi ner allt. 2,5 deciliter. Vad är det här? 2,5 deciliter vetemjöl börjar vi med. Här gäller ju att ha koll på ögonmåttet så man inte tar för mycket eller för lite. Men det där tror jag är ganska exakt. På smulan! 2,5 deciliter, bra! Oj, jag har spillt lite så här. Men då kan man bara blåsa lite och sen tar man problemen sen. Skjut upp problemen, alltid. Tänk så ungdomar, även i skolan. Skjut upp det. Jag skojar såklart. Gör bort saker direkt och... Oj, det här blev en motivationsföreläsning. Sorry, vi ska fortsätta. Man vill inte ha ett skal i sitt... Ja, nu fick jag ett skal här, säger jag. Det går att lösa. Ska ni få lära er ett litet lifehack här? Man kan ta... Kolla där. Med äggskalet. Okej, nu kommer vi till det intressanta. Nu ska jag ner med den blåa färgen här. Jag vet inte hur mycket jag sätter i, men man går på magkänsla. Wow. Åh, vad vackert! Har ni sett något vackrare? Men jag tror att vi ska ha lite mer, för det här blir nästan lite turkos typ. Jag vill ändå ha blått, ser ni? Det smakar väl ingenting där. Whoops, det blir nästan... Oj, oj, oj. Åh, kolla! Det här var satisfying. En liten, liten klick till. Så. Åh. Sådär hörni, men jag tror smeten är klar. Den ser bra ut. Okej, så nu ska vi göra den här smeten till fina, fina plättar som jag skulle vilja kalla för dem. Men då kommer det bli en debatt om att det heter pannkakor, men... jag vet inte, jag säger plättar, men vi kan mötas i mitten och säga amerikanska pannkakor. Det här är också en bra grej. Om ni vill känna om pannan är nog varm, känn med handen, eller med tungan här. Så känner man hur varm den är. Så att man vet när man ska lägga i grejer. Ah! Nej... Bli vacker igen. Okej, okay. aj. Men det är väldigt viktigt att man bygger något slags torn. Känner jag har två här. För det här ska ju bli snyggt på bild alltså. Det är ju det som är det viktiga med allting. Det jag oroar mig för det är att färgämnet kommer smaka någonting.
Då kommer jag må väldigt dåligt. Oj, vad fint. Vad tycker ni? Jag tycker det ser ganska bra ut. Men vi ska toppa det här med lite blåbär såklart. Sköljer man blåbär? Säkert. Och sen som jag sa innan, det handlar inte om hur gott det är. Det handlar om hur fint det blir på bild, va? Kolla här. I mitten så sprinklar vi lite blåbär här. Okej, det där gick inte bra. Ett rullar iväg. Sen ska vi ta en riktigt snygg bild på det här. Vilket konstverk! Wow! Alltså! Muchas gracias! Nej, det betyder tack så mycket, men muy bien menar jag. Då ska vi ta en bild till min Instagram och se vad ni tycker om den. Följer du inte mig på Instagram än så gör det, du har den där. Okej, och till det här så tänker jag ta lite Nutella. Det är inte blått, men alltså hallå. Någon gräns får man väl ändå dra. Jag kan ju inte bara äta det så här, det känns jättetråkigt. Och till detta så dricker jag Vira blåtira. Jag kommer inte ihåg hur det här smakar. Vad är det som... Tutti frutti ska det smaka. Åh jäklar vad det luktar konstigt. På ett bra sätt, kolla in det här. Wow. Hoppas den här är god. Det är den, den är rätt god. Jag blir lite nostalgisk av den där. Jag kommer inte kunna dricka någon Cola Zero eller Light idag. Jag tror inte att det skulle bli blått även om jag körde ner färgämnen i det. Så att det här kan jag nog leva på idag. Men vi provar att äta det här då, hur gör man? Jag är så rädd att det smakar typ kemikalier från färgämnena. Men vi tar en sån där bit och så sätter vi Nutella på och så tar vi ett blåbär. Det smakar bra! Kul! Jag gillar att jag i onsdags la upp en video där jag snackade om att jag aldrig hade kunnat äta något framför kameran. Och nästa video jag lägger upp så gör jag det. Men det här är som en annan sak, för att det här är som... Det här är en utmaning, jag ska lyckas med det här. Jag säger som Per Moberg. Här är bra. Här är bra. Det här är bra. Det här är bra. Eller när han gör så här, han äter någonting, jag minns inte vad det var. Man tar någonting och så gör så här. Om ni vill veta vad jag tycker, gud, så jävla gott. Om ni vill veta vad jag tycker, gud, så jävla gott. Jag älskar Per Moberg. Just det, jag ska lägga upp på Instagram. Vad tycker ni om min skapelse? Frågetecken. Hiss eller diss? Och så slår vi upp den. Får vi se vad ni säger om det här. Jag tycker att sånt här är så himla gott. Det här var helt okej om man sätter mycket Nutella på det, men det är en lätt rätt att göra blå. Efter 10 minuter så är det 87% som säger hiss och 13% som säger diss. Kul att se! Tack! Jag slet hårt för dem, jag är nöjd. Nu kommer Elsa. Elsa, jag har gjort ett litet fat åt dig. Vad tycker du om utseendet? Från 1 till 10. Jag tycker den var jättekul. Visst var den lite cool? Vill du ta hem den? Nej. Vill du ta en till? Nej. Eller två till? Nej. Tjena mannen. Solar du? Skönt. Jo! Oj. Jo, men hörni, då sitter jag och ska klippa lite i den här videon. Medan jag väntar på att äta en blå lunch. Vi får se vad det blir snart. Och dricker lite Vira blåtira. Förresten, gillar ni den här videon än så länge? Så ge den en tummen upp så kan vi göra en till sån här. Och har ni något förslag på en annan färg? Det här kan man göra med alla färger. Det hade varit askul att prova grön mat eller röd mat eller vad som helst. Så att gilla videon om ni tycker om den än så länge och kommentera någon färg jag skulle kunna ta senare. Så ses vi vid lunch. Jo, jag brukar ofta äta bananer faktiskt. Jag gör faktiskt det mamma ganska ofta. Min mamma är här nu också. Problemet med bananer är ju att de är gula tyvärr. Men då har jag ju det här lilla sprayet. Så jag tänker att vi sprayar bananen blå. Det borde ju gillas på något sätt. Mamma, du står bakom som mamma. Spraya inte. Ska jag prova att spraya först skalet bara för att se hur det blir? Vad, visst är det cool? Ser ni hur coolt det blir? Jättekul, men du kommer bli kattig nu. Vi får låta den här torka sen. Så. Men alltså, det luktar äckligt. Det kan ju inte vara bra. Eddie! Sitt! Nej! Nej, förlåt. Okej, så den här bananen kom jag på. Den slutar aldrig färga av sig, så jag kan inte öppna den där. Så vi kör en ny och så färgar vi själva, eller det man faktiskt äter på bananen. Det luktar inget bra det här. Det luktar för jäkligt. Det känns typ giftigt av någon anledning. Oj, det blir fint. Här har ni den. Jag ska smaka den här, men det känns inget bra alltså. Tror du det? Okej, det luktar så för jäkligt.
Ja. Alltså det smakar typ bensin. Inte för att jag smakar det, men jag kan tänka mig att det smakar så. Är du säker på att man kan äta? Nej, inte längre. Nej, det där var inget bra. Men gud. Okej, vi slopar den där sprayen redan efter tror jag. Den var ingen höjdare. Okej, nu ska jag äta lunch då. Och då tänkte jag länge, vad kan jag äta till lunch? Ibland äter jag havregrynsgröt, men det är bara ibland. Men nu tänkte jag, okej, jag måste göra det så blått som möjligt. Så jag köpte en blå förpackning, ekologiskt och blå förpackning. Så det är en bra start. Och för att göra havregrynsgröt så kör man typ 1 deciliter havregryn och 2 deciliter vatten. Jajamensan, så står det. Och jag tänker att vi gör den i mikron nu, för jag orkar inte. Det blir bra. Det blir lika bra i mikron som på spisen, för helsike. Sluta nu! Okej, för er som inte vet hur man gör så ska jag snabbt visa. Man börjar med att öppna förpackningen. Är ni med på det? Nu är den öppen. Så här ser den ut när den är stängd. Så här ser den ut när den är öppen. Bra. Och sen tar man fram en skål som man tycker om. Jag väljer såklart en skål som är blå på insidan. Sätter man i den där. Och sen tar man 2 deciliter vatten. 1, 2. Och sen ska den här vara på i mikron för att se vad säger de här då. 2 till 3 minuter. Och nu väntar vi helt enkelt med spänning. Grejen med gröt är att det sväller upp. Så man får hålla koll på det så att det inte sprängs och blir en explosion. Och det är aldrig roligt. Under tiden som gröten är i mikron så tänkte jag att jag skulle göra blåmjölk till då. Så jag häller upp i ett glas. Och sen ska jag hämta karamellfärgen och göra mjölken blå helt enkelt. Wow. Whoop. Ja, men det här blir bra. Aj. Det var precis det där jag inte ville skulle hända. Aj. Jo, då ska vi bara hälla ner den här blåa mjölken. Nej, det var inte vackert. Och så toppar vi det här med lite blåbär. Sådär någonting. Jo, men hörni, det här ser ganska trevligt ut. Kul med blåmjölk. Jag ska dricka till det här, tänkte jag, den här blåa fantan. Det här kan vara en av de största besvikelserna i mitt liv. Den är inte blå! Varför gör ni en flaska som är blå och så är den genomskinlig? Det ser ut som någon tråkig flädersaft på något tråkigt föräldramöte. Jag har aldrig varit på ett föräldramöte, men jag kan tänka mig att de serverar sånt här. Fan, vad tråkigt Fanta! Men som tur är så köpte jag en liten Fanta på hemmakväll. Den här vet jag är blå. Kolla! Det var det här jag ville ha. Men nu ska vi prova den här gröten. Det ser så jävla... Jag älskar blått, men det ser jäkligt onaturligt ut. Vilket det också är. Kolla på den här tuggan. Men det här är utmaningen. Det är bara att äta det här. Det borde inte vara farligt. Vad tycker du om det här, Eddie? Tycker du det ser bra ut? Du gillar ju mjölk. Du får äta godis du istället. Jag vet inte varför det känns så konstigt att äta det här. Det är någonting i min hjärna som säger, nej, vad gör du? Du äter ju Ajax badrumsspray. Sluta med det. Nej, det här var inget bra. Nej. Ja, tack för att du stöttar mig. Nu kommer Eddie och skälla, för nu kommer den. Men kommer. Men hörni, då ses vi när jag ska äta middag. Jo, nu börjar det närma sig middagstid. Och här kommer ett gupp. Oh, jäklar. Ja, men jag ska i alla fall äta middag nu. Eller göra middag. Och göra blå middag såklart. Och vad i helsike tror ni jag ska äta? Vart är jag ifrån? Piteå. Ni får gissa nu i 3 sekunder. Jag ska göra pitepalt såklart. Om ni inte vet vad palt är, googla det fort som tusan och få tag på det, för det är riktigt gott. Men jag har aldrig någonsin gjort blå palt, och det är det jag har tänkt göra idag. Och jag ska ta hjälp av min kompis Emil, som jag tror och hoppas är paltexpert, men jag har ingen aning egentligen, för jag har aldrig tordas fråga. Det är en grej här i Piteå, man frågar inte om någon kan göra palt. Det är som att fråga en renskötare hur många renar de har. Eller fråga någon hur mycket pengar man har på banken. Man frågar aldrig en pitebo om de är bra på att laga palt. Aldrig någonsin. Och det så är det bara. Så det ska ni tänka på om ni reser upp hit någon gång. Hur som helst, nu ska jag hämta Emil. Ska jag betygsätta det här? Ja, du ska betygsätta den från 1 till 10. Jag vet vad jag gav den, jag kommer ihåg det. Ja, märklig smak ändå. Visst är det? Askom. Man har aldrig smakat något liknande, men det ska vara tutti frutti. Nej, men 6 av 10. Jag gav 6 och en halv. Ja, så vi tycker den är inte fantastisk, men den... Nej, det är helt okej.
Det är någonting som är gott i den. Jag vet. Den är bra. Vi tar upp den. Jo, men då ska jag och Emil göra palt här för två personer. Och huvudingrediensen i palt är potatisar, som ni ser har vi här. Och sen är det mjöl, och sen är det typ så. Jag tyckte det här såg lite ut. Men det blir nog bra. Jag tror det blir bra. Så det vi ska göra nu är att vi ska riva dem här. Nej, vi ska skala dem först och sen ska vi riva dem. Och sen ska vi i med mjöl och sen ska vi i med färgämnen och så ska det bli en blå, snygg, jäkla palt. När jag var liten så lurade min farfar mig att det fanns blåa palter. Fast mamma, visst fanns det blåa? Det finns blå potatis. Det finns en blå potatis som man kan göra blå palter. Den skulle jag köpa, men den har jag inte. Jag vet inte vart man köper den. Det känns som att man köper den i Karibien eller någonting. Så vi kör med vanlig palt och färgämnen, det blir lika bra. Nu ska vi riva den här. Här kommer jag bli av med ett eller två fingrar. Det är så det ser ut nu i alla fall. Vi river den här och sen ska vi i med vetemjöl och sen är det nästan typ klart. Egentligen ska man ha fläsk i mitten. Men jag är inte så jätteförtjust i det. Hör och häpna. Plus att det känns lite jobbigare. Så att vi kör utan fläsk idag. Men det ser bra ut. Kolla in det där. Det är väldigt bra ut. Visst gör det? Det är förvånansvärt bra. Det här var inget roligt. Oh shit, okej, stopp. Åh, det såg lite satisfying ut. Mm. Vad är det här för videoidé? Tror du alla vet vad palt är? Alltså jag förklarade lite i bilen, men palt är i alla fall, det kommer från Piteå. Och det är som en liten boll typ, med potatis och mjöl, och så ska det vara fläsk i mitten egentligen. Det är riktigt gott. När det var palt i skolan, då var det en bra dag. Det var tider. Varje gång man såg, i veckan är det palt, och det var inte så ofta. Men när det väl var det, då var tider. Så att jag tycker att om du inte bor i Piteå, eller här uppe i alla fall, och känner att ja, men jag skulle vilja prova palt, nu kokar det för mycket. Och känner att du skulle vilja prova palt, då tycker jag att du får köpa palt. Det och finns inte säkert. Kroppkakor. Inte kroppkakor, det är inte samma sak. Får jag en kommentar om att det står att kroppkakor och palt är samma sak, då... Vad gör du då? Nej, då blir jag besviken. Men Eddie, vad tycker du om palt? Nej. Han gillar också palt. Visst är det bra? Jo, men vi ska köra dagens shoutout. Jag är dålig på det, jag missar det ibland, men inte idag. Den är till Nova Nyström som skriver, jo, från 5 minuter in i videon och den är redan riktigt bra. Kul, Nova, tack. Med vänlig hälsning, en som är 50% från Piteå. Nice, Nova, det var kul att höra. Och vill du ha en shoutout så är det ändå du behöver göra att skriva vad som helst fast du börjar med jo i början. Så tar jag någon av er till nästa gång. Kör! Det är blått, man ser knappt paltarna, men jag tror att de är klara, vi kör! Det ser ju inte kul ut. Ja, det ser sådär ut alltså, men... Och nu undrar säkert folk, vad äter man till palt då? Lugn, för helsike. Smör och sylt, det är inte svårare än så. Vad för sylt? Lingonsylt, för helsike. Jordgubbsylt, då kan man hamna i fängelse eller bli avrättad på Byxtorget i Piteå. Man måste dricka mjölk till palt, det finns ju som inget annat. Sen tar jag bara lite. Lite skvätt. Så där och så. Sen så tar jag en liten skid och så rör jag ugnen. Så där. Nå, är du nervös? Inte jätte. Jag är typ det. Oj. Jag vill ju egentligen smaka. Oj, oj, oj. Men den såg väldigt degig ut i mitten. Smakar palt. Det smakar som palt. Fan. Men, jag har aldrig gjort Peter Palt i hela mitt liv, inte du heller. Nej, det har varit bra. Den är lite seg typ. Shit, verkligen. Ja, hur smakar? Nej, för fan. Det ser ut som modellen. Vad heter det? Modellen. Men du smakar exakt som vanlig palt. Ja. Hur smakar? Nej. Vad är det för dricka? Det är mjölk. Ni kommer att pinka blått. Jo, men det där var blå palt så... Har du just fått reda på vad palt är, så det är något ni borde testa, eller hur det är? Mm, absolut. Det är riktigt bra. Och den här blir bra också. Nästa rätt blir kvällsfika och vi ses då. Jo, men hörni, då är det bara kvällsfika kvar. Och kvällsfikat kommer vara exakt likadant som frukosten imorgon. Det är något på linsen. Nej, det var det inte. Och kvällsfikat kommer vara exakt likadant som frukosten imorgon. Så att jag orkar inte filma frukosten imorgon. Men ni får helt enkelt tro på att jag kommer äta samma sak då. Och då har jag köpt långfil. Och långfil är jäkligt intressant. Det var aslänge sedan jag åt långfil. Men långfil är jäkligt tjockt. Det man gör det är att man skakar om den här. För i värsta fall, ibland om man inte skakar någon ordentligt, då kommer det bara ut vatten. Och det är för jäkligt. Det vill ingen vara med om. Ingen. Kolla vad tjockt det här är. Du måste hälla lite från det höjd. Ja, det är väldigt tjockt. Havrekrips
Krisp. Krips. Jag tänkte att det var de blåaste flingorna jag hittade. Vet du vad vi måste göra först? Till vi det. Måste ju karamella färga till det. Hur kan jag glömma sånt? Oj. Wow. Ja, det där räcker. Alltså broa, broa. Okej, okay, lite lila. Vet du, du borde plocka bort de blå. Nej, alltså jag orkar inte. Och till det ska vi dricka blåbärshoppa. Mm. Alltså det här måste ju vara blått, annars blir jag besviken på det. Det här måste ju vara blått. Det är inte så blått. Vi slänger ner lite blå färg. Mm. Alltså långfil har så skum konsistens. Vad är det här? Det är alldeles för tjock konsistens. Jag har inget annat fil så jag måste äta upp det här. Ja, men det här är bra. Det här är bra. Jo, men då har jag ätit kvällsfika och jag har ätit blått hela dagen. Jag ska äta samma grej imorgon till frukost. Så har jag lyckats med den här utmaningen i 24 timmar. Det var svårare än vad jag trodde. Det finns få maträtter som är blåa. Men jag tyckte att jag använde min kreativitet ganska väl. Tack till dig Emil som hjälpte mig med palterna. Det var bra. Tack själv. Tack, varsågod. Tyckte ni om den här videon och vill se fler sådana här så tumma gärna upp den. Och kommentera vilken färg ni hade vilja se härnäst om det blir en sån video. Och har du inte prenumererat än så gör hemskt gärna det. Och tryck på den där lilla klockan. Så får ni ha det så himla bra så ses vi i nästa video.